Journalisten Dawit Isaak har nu suttit fängslad i 8 år. På torsdagen publicerade Expressen och 90 andra tidningar en text skriven av Peter Englund, Svenska Akademins ständiga sekreterare, för att öka trycket på den eritreanska regimen. Nej, jag tror att om man är antingen författare eller journalist eller om man är vetenskapsman, så tror jag det känns kolossalt naturligt och givet att man behöver den här yttrandefriheten. Det handlar om, har man prövat på någon av de där jobben, och jag har prövat på allihopa, då vet man också att det är någonting som man inte kan klara sig utan. Det är liksom en del av vår existens. Så att som sådan engagera sig för det här, det är fullkomligt naturligt. Vad är det som berör med Dawit Isaak? Ja, jag tror ju dels är det ju rent... Det är det rent principiella, alltså principen om yttrandefriheten. Men sen är det också det symboliska att en människa som har suttit inspärrad i 8 år för denna princip blir ju upphöjd till en symbol för yttrandefriheten för oss alla. Men sen är det ju självfallet också en drabbande historia rent mänskligt, att vi har faktiskt fru och 3 barn som sitter där i Göteborg med en pappa inspärrad under mycket vidriga villkor på en annan kontinent. Det är ju en förfärlig historia. Vad tror och hoppas du att ditt brev ska göra? Ja, jag hoppas nog att vårt initiativ, för det som ger det hela kraften, det är ju den här spridningen självklart. Alltså, vi är alla delaktiga i den här processen och det är jag tacksam över. Nej, jag hoppas att det här ska öka pressen på regimen, men också att kanske också sätta mer fötter under våra politiker. Jag tror att det är egentligen nästa steg, det är att elevera det här till en högre nivå, kanske på EU-nivå eller någonting, att öka trycket helt enkelt. Du nämner inte Sveriges regering i ditt brev. Har Sveriges regering varit för passiva i frågan, tycker du? Jag tycker att svenska politiker generellt har varit för passiva, men jag tror också att det har funnits någon slags sån här lite vacker tilltro till vad som går att göra med den här berömda tysta diplomatin. Och den har ju bevisligen visat sig inte fungera i det här fallet. Så en del av passiviteten går säkert att förklara med det. Men jag tror att nu när det har gått över 8 år, så är det klart att den vägen är inte funktionabel, att istället att vi har en tyrannisk regim som hoppas på glömska och hoppas på tystnad, men bara som ett sätt att låta sakerna förbli i sitt nuvarande tillstånd. Jag tror att det kan vi inte tillåta längre.